Ja, varmt välkommen till Villa Lidköping säger vi till Kristoffer Edlund. Spontan fråga som man alltid startar sådana här sköna intervjuer med. Hur är känslan i magen just nu efter tre nya år eller tre år i Villa Lidköping som väntar? Ja, nej men det känns såklart jättebra. Inspirerande, kul. Kul med något nytt. Så det är väldigt, ser fram emot. Du kommer ju från Genesa i Ryssland inför den här säsongen. Vad var det som gjorde att man ville gå tillbaka till Sverige? Jag tycker familjesituationen gör att det blir enklare att spela i Sverige och vara tillsammans med min familj varje dag. Liksom. Det betyder otroligt mycket och sen så givetvis att få komma och vara i en förening som Villa Lidköping känns otroligt inspirerande. Om vi ska prata om det, du som kommer utifrån och följt Villa Lidköping liksom som motståndarlag främst i Sandviken. Hur har du haft din syn på Villa Lidköping först och främst på isen men också utanför isen? Nej men det har varit lite, om man tar på isen så har det varit lite olika från den dagen man, ja men om man säger 10 år sedan och fram till nu så har Villa gjort en fantastisk resa liksom spelmässigt och med spelare och från egna led liksom och allting och blivit ett väldigt respekterat topplag i bandyvärlden. Sen som förening så ja men där är man ju verkligen i topp och gör fantastiska saker och driver olika saker och har mycket folk på matcherna framförallt som gör det väldigt kul att spela i arenan liksom. Så att det ska bli häftigt att vara i hemmalaget istället för bortalaget tycker jag. Det är många som pratar om att det är en rolig bortaresa att komma till Lidköping och få spela i Sparbanken Lidköping Arena. Hur ska det få bli när du åker ut till det här introt och få spela i den blåvita dräkten istället? Ja, nej men det har varit en häftig bortaresa liksom när man varit motståndarlag så där, men det är klart det kommer bli än mer häftigt att vara hemmalaget och känna och ha publiken i ryggen och verkligen ha dem med sig och heja på en och ja, det ska bli roligt. Jag hoppas kunna bidra lite till dem. Ja, du som sagt har skrivit ett 3-årskontrakt nu, ett långt kontrakt, viktigt för din del förstår jag. Ja, det känns väldigt bra. En trygghet och framförallt när man tar med sig familj och flyttar på det sättet så känns det bra att veta vad man ska göra de närmaste åren. Sen liksom bandymässigt så känns det också bra. Jag vill vara med på en resa som bedrivs under några år nu och jag känner mig otroligt taggad för det. Villa säkrade sitt första SM-guld 2019 efter 86 år. Hur viktigt tror du det var för klubbens fortsatta arbete nu att man fick säkra det guldet? Ja, jag vet inte. Men framförallt så tyckte jag det var häftigt att se den glädjen. Både i laget och föreningen men framförallt alla människor runt Lidköping som verkligen stödjer klubben i vått och torrt och liksom få se den glädjen när alla samlades på torget. Det var ju till och med häftigt för oss som inte hejade på Lidköping då. Så att, kul. Ja, det är klart att det blir inspirerande att jobba vidare mot nya mål när man ser att man lyckas. Liksom. Så att, kul. Ja, hur känns det att äntligen få komma ut med det här nu, att man äntligen får spela i den blåvita dressen nästa säsong och kommande två efter det? Nej, men det känns bra. Det känns bra att få berätta för alla liksom, och slippa spekulera kring det och sådär. Så att, det känns skönt att ha tagit ett beslut och jag är väldigt nöjd över beslutet och ser fram emot det otroligt mycket. Varmt välkommen och lycka till. Stort tack.